Det här är planetsystemet. Det målar man. Och det finns solsystemer här. De heter planeterna. Här solen, och här Merkurius, och här Venus, och här jorden. Lilla unge, och här Mars, här Jupiter, och här Saturnus, här Uranus, och här Neptunus. Och nu ska vi öppna. Please subscribe and like this video. Busig, lilla. Nu har vi alla grejer här inne. Så. Mera saker. Mera. Så. Nu är vi färdig. Och nu ska vi börja. Lilla sex, gör då! Det här är alla som fanns i kartongen. Nu ska vi öppna de här. Så. Vi ska bara öppna här. Här är ringen. Det är Saturnus, det här. Nu ska vi bygga den. Tillsammans. Det här passar där inne. Nu gjorde vi solen. Nu ska vi göra Jupiter. Så. Vi gjorde den. Och nu Saturnus. Först ska vi lägga de här sen ringen.
Nu är vi färdig. Nu ska vi börja med solen. Och där håller här. Så. Då ska vi lägga den där. Och måla den röd. Färg. Sen orange, jag menar sen gul och sen vit. Mera röd. Vi ska göra hela röd. Så. Nu ska vi lägga dem inne på den. Vilken är största? Den här största. Ska lägga den inne där. Och då den här. Så. Och nu ska turnus. Ska den vara det här eller? Ska se. Är det rätt eller? Då tycker jag det är rätt. Nu det här om det är rätt eller inte. Rätt. Och nu det här. Rätt. Och då det här. Rätt. Så. Och då det här den minsta. Så. Så nu ska vi lägga solen. Då ska vara den lite där. Så. Så. Nu ska vi måla Merkurius. Så nu ska vi göra orange Merkurius. Då är gul, då ska vi torka. Och vi tar gul, då ska vi torka. Och då, om vi lägger den på Merkurius, då ska vi torka en gång till. Så. Mera gul. Så. Så. Merkurius är färdig. Den högsta djupte tycker jag. Comes a rainbow, maybe a reason why all the doors are closed.
er det klart. Nu ska vi ge namnet till planeterna. Merkurius, Venus, jorden, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus. Merkurius är snabbast i hela solsystemet snurrar runt solen. Och Venus är varmast i hela solsystemet. I jorden som vi är där. Och Mars den röda planeten. Och Jupiter den största. Och Saturns har ring. Och den är kylig och smält, men den är iskallt. Och Neptunus är vinterplanet. Och solen är det solsystemet i större. Och en stjärna. Och Merkurius är mindre planet i hela solsystemet. Please subscribe my channel and like this video. Bye bye!